Det här är Hans Bär. Hans Bär. Jag kallar det här vinet för Bäret. Bäret. Mm. Och det här vinet kommer från Rheinhessen, det här är Tyskland. Mm. Och vi har ju pratat tidigare om Rheinhessen lite grann som område betraktat. Att det ligger ju på andra sidan Rheingau, inte riktigt lika känt, ganska böljande, vackert landskap. Stor vinregion. Lite större också, ja visst. Verkligen. Och kanske inte sitter fast i, liksom, så här, i traditionen på samma sätt som många, eller som kanske Rheingau framförallt gör, som är en av närmsta grannen. Liksom. Mm, mm. Och det liksom, finns mycket innovation och det, liksom, det finns en... Ja, en liten sån busig känsla nästan. Ja, men det kan man säga, verkligen. Ja. Men det är lite, för igår satt ju jag där. Jaha, och då satt ju Teresa Breuer här, som gör vin i just Rheingau, som är kanske det mer kända, precis som du säger. Mm. Med så här branta vingårdar och sånt där. Och står man uppe i Rheingau-gårdarna och tittar över floden, ja, så ser man ju Rheinhessen på andra sidan. Och det är ju verkligen så att det är plattare. Och det har liksom ansetts vara lite, ja, men lite så här liksom ett B-laget vad det gäller. Mm. Men det helt är helt oförtjänt. Ja, verkligen oförtjänt. Framförallt också för att det skett så mycket kvalitetsarbete på de senaste liksom decennierna. Tycker du att man kan säga att det finns en alldeles särskild så här prisvärdhet någonstans i Rheinhessen? Ja, men på sätt och vis gör det väl det. Och det. Men det tycker jag hänger ihop med alla den typen av regioner som, så här, som kanske inte är topprankade typ. Precis. Och det kan ju gälla, så vi ska prova vin senare, så vi ska prova liksom ett Bordeaux-vin senare, som inte är de här liksom kryklassade, utan ligger lite under den radan. Mm. Fast som också, det finns ju så mycket vin, för att folk köper ofta, åh, Rheingau, det känner jag igen. Mm. Och då bara namnet gör att priset går upp, medan Rheinhessen då, så det skulle jag verkligen säga, att man kan hitta riktiga bargains. Mellandags finns resområde. Ja. Mm. Där kan man hitta sant. De bästa grejerna. Mm. Jag tycker det här vinet är lite kul. Mm. Om man tittar på etiketten så är det ju en cyklande björn på den här etiketten. Ja, ja. Och björnen är, det är ju en direkt, det har man ju tagit från alltså Berlins flagga som har en björn. Det är ju så här en röd rand och så en vit rand och så en röd rand och så är det en björn som också ligger lite off-centrum. Det är lite konstigt, men den gör ju det. Och då har man liksom valt att ta då den här björnen och så har man lagt på honom en cykel. Och tanken är att man då så här, den här björnen ska cykla runt i världen och så här sprida vinerna från Hans Bär. Och det sprida finns, gospel. Sprida gospel av Hans Bär. Ja, ja. Och hela liksom, de gör ju väldigt många så här endruvsviner. Och jag tror att man, eller tanken är väl att man riktar sig kanske till en lite så här yngre vindrickande generation. Alltså det ska vara ganska lätt och enkelt och inte så komplicerat. Nej. Och jag vet inte. God ambition tycker jag. Ja, jag tycker det är en super... Som sagt, vi provade ju lite grann på det här innan. Mm. Men vi kan ju köra igen. Det måste vi absolut göra. Jag tycker att det här är, som sagt... Det här är... Alltså jag har ju smakat det vinet förut, men det är så kul när man testar, som vi gjorde då innan, och blir så här glatt överraskad. Mm. Och så här. Ja, men det här är verkligen liksom ett bargain. För det är så ett supertydlig rislingfrukt. Man har alla de här liksom... päronen och lime och lite grejpighet. Ja, det var väldigt mycket grejp i så här doften. Mm. Och precis som du säger, också när jag stoppade ner näsan så var det så här, härligt. Man blev liksom lite glad, man blev lite pigg. Man fick en verkligen så här positiv... Lite fläder också, tycker jag. I smaken? Ja. Och lite även i doften. Och så där liksom, när man gör jag minns som fläderblommorna, när de inte riktigt... Ja. Alltså, Jag känner precis vad du menar. Ja. Mat då? Alltså jag tycker det här funkar till så mycket. Vi har ju pratat om Riesling, du och jag, förut här på Wine Table. Vi gillar också ju det. Att, ja, men vi gör ju det. Och att det funkar ju så himla bra till typ så här schnitzel eller den typen av fet mat. Mm. Men det här känner jag ändå är... spontant tänkte jag fish tacos. Åh, gud, jag älskar tacos. Ja, så, och fish tacos. Lite panko-friterat. Yes. Och så kan man så här, det kan vara lite spicy. Får man ha lite lime som man bara... Det ska man absolut ha, det är viktigt. Mm. Så man får den här syran, men också den här härliga fish. Och lite så här, jag menar att man har något, att den är lite, så här, lite stekt i någon sorts... Förlåt, en taco-fråga. Är det ett mjukt bröd eller ett hårt bröd? Jag kör ju helst mjukt bröd. Mm. Sån är du. Mm. Sån är jag. Mm. Jag är mjuk. En mjukis. Själv är jag lite mer vass och rivig med hårt bröd. Ja. Nej, men det handlar mest om att det håller ihop bättre. Mm. Annars blir det så slafsigt. Som jag, ja. Så är det. Nej, men jag köpte en liten fish taco. Jag fick en liten sån här ravioli. Alltså, man tar som ravioli som är fyllda kanske med någon färskost och lite kantarell. Pfefferlingen. Så man på lite smör på det där, river citronzest. Kanske såna här gröna sojabönor. Så man får det här lite. Visst. Och så eventuellt en liten ört, men att det ska vara det här friskt. Citronpasta liksom.
Men det här känns som ett sådant somrigt lunchvin. Ja, just den här låga alkoholen också gör. Och sen så lite så här, man kan käka lite vad som helst. Caesarsallad skulle vara hur gott som helst. Bara var lite så här, lite, du vet, någon buffelmozzarella. Men lite, alltså det funkar otroligt mycket. Med lite spicy olivolja. Ja, superläckert. Absolut.